De här båda bilarna är från tiden då motorsportsidorna i Teknikens Värld var svartvita. Därifrån minns jag fragment av en bildtext som löd någonting i stil med ungefär Marco Vahajapa hoppa, bromsa ner till 230 km i timmen över krönet. Jag tror att bilden var tagen under Jyväskylä-rallyt i Finland och jag tror också att det var en Celica, ungefär som den där. Jag vet att vägen såg ut som en myrstig. Galet, bromsa ner till 230 km i timmen över ett krön. Själv ska jag idag accelerera till minst 30 km i timmen, tänker jag. Lancian är som gjord för Monte Carlo-rallyt, eller hur? Martini-stripningen är lika rätt i bergen som vid kasinot. Det här är bilar från en tid när ytan inte var allt, när en mekaniker kunde ha blå jeans och en annan verkstadsbyxor. Teamjackan förband dem och kunde rymma dem båda två. De var alltid för stora och alltid blå. Italienska Lancia har en omfattande rallyhistoria. 1972 säkrade den netta Fulvian en konstruktörstitel i ICM, International Championship for Manufacturers. Med modellen Stratos började segrarna komma mer regelbundet. Björn Valdegård var en av dem som såg till att den kilformade skapelsen var först över mållinjen. Till sin hjälp hade han, bakom ryggen, en V6a hämtad från Dino 246 GT. Du vet, Ferrarin som inte är en Ferrari. Stratos efterföljare hette kort och gott 037 och den roffade åt sig några segrar den också. Den kom också att bli den sista bakhjulsdrivna bilen att säkra en mästerskapstitel i en rallyvärld där fyrhjulsdrift snart skulle vara det nya svarta. Audi Quattro visade vägen. Vad gäller Deltan kan vi bara konstatera att ingen annan modell någonsin säkrat så många rallysegrar i VRC-sammanhang. 46 stycken mellan 1987 och 1991. Räkna in grupp B-varianten, Delta S4, i samma ekvation och pinnarna blir 51 till antalet. Därtill en hel rad mästerskapstitlar. Toyota har engagerat sig i VRC sedan starten 1973. Celica fanns i modellprogrammet, men VRC-bilarna vid den tiden baserades på Corolla. ...1984, 85 och 86 tog Toyota hem segrarna i Safari-rallyt. Ett hattrick signerat Björn Valdegård och Juha Kankkonen, och då med en Celica. Till VM-rallyt 88 stod Celica GT4 ST165 klar, och bilen vi kör idag är en ättling i krokigt nedstigande led till den. GT4-beteckningen klistrades dit på tre generationer Celica. ST165, ST185 som är den vi kör, samt den nyare ST205. Tillsammans vann de 29 rallyn, 4 förarmästerskapstitlar och 2 konstruktörsmästerskapstitlar. Till det yttre är det två helt olika skolor de här bilarna. Deltan är signifikant 80-tals boxy medan Celican är klart mer strömlinjeformad. Tuffa till tusen är de båda två, tycker jag. Kör en specialsträcka av Nybbelring här, legendariska landsvägar i Östergötland. Lancia Delta HF Integrale, Evo 1 för tabellbitaren. Väldigt självklar körställning här. Man sitter liksom bara rakt upp och ner, det är inte så mycket att göra åt det. Men det är jättefina stolar, det här exemplaret har lite senare Recaro-stolar. Kanonfina. Bra stöd och väldigt komfortabla och fina. Instrumenteringen, jätteplottrig, hur många mätare som helst. Men snygga att se på från Veglia. Det är lättkört, det är inte alls
så där brokigt och stökigt som man kanske kan tro när man närmar sig ett rallyjärn som denna. Den här fixar vem som helst. Styrningen, jättefin tycker jag. Perfekt avvägt motstånd i grejerna. Det är en sån där bil som man ganska snabbt liksom känner sig hemma i och vågar ladda på lite. Det är lite det här GTI, man beter sig liksom. Det är väl lite så man ska göra, eller? Ja, det är precis vad man ska göra. Och gärna när folk tittar på. Just det här uppviglandet, det är som intensivast i bilar med ordinär form. Sätt i en Lotus, Porsche eller Ferrari och förhållningssättet blir ett annat. Mer respektfullt och inkännande. Sen har vi ju det här med dekaler. Oavsett dina talanger bakom ratten så kan du räkna med att omgivningen förväntar sig att du ska vara snabbast från rödlyset och gärna lämna rondellen med ett kontrollerat fyrhjulsställ. Du har ju spons, sprit och sig dessutom. Du måste ju vara ett riktigt S. Vi har 210 hästar under huven ur en 2 liters fyrcylindrig motor och så ett turboaggregat. Fyrhjulsdrift. Grepp i överflöd. Pinna på rätt bra här ska ni veta. Nerväxling. Ta ut svängen lite. Hoppas på att det inte är bönder ute på vägen bakom krönet. Det här känns bra. Jag gillar det här. Mer asfalt blir det efter reklamen. Jag är uppvuxen i det lilla samhället Västra Husby i Östergötland. Och bara ett stenkast därifrån finns några fantastiska landsvägsträckningar som vi i min ungdom gav samlingsnamnet Nublering. Där rattar vi idag 2 rallyderivat. Häng med vet jag! Det är inte okomfortabelt, men det är lite stötigt. Jag gissar att ni märker att kameran fladdrar en hel del. Vägegenskaperna känns väldigt trygga. Greppet är fenomenalt. Och då kör jag i och för sig inte på gränsen, men det känns ändå att det går att åka på riktigt bra med den här bilen. Låsningsfria bromsar ska den ha, men det här exemplaret har inte det och det är lite oklart där om det är beställt så från fabriken eller om det är någonting som har demonterats av tidigare ägare. Interiören, det är Alcantara åt alla möjliga håll här, det är mörkt innertak. Jag gillar det, jättemysigt, trivsamt. I reportagesammanhang är strikta originalbilar klart att föredra. Man vill liksom att testbilarna ska limma med all den research du har i skallen. Extra problematiskt blir det om bilarna modifierats på ett sånt sätt att totalupplevelsen förvrängs. Kring de här modellerna saknas varken inspirationskällor eller pryttlar för den som vill sätta sin egen prägel. Klart det kliar i fingrarna. Deltan har som sagt fått andra stolar, en eftermarknadsratt från Sparco och ett short shift kit, bland annat. Celican befinner sig också en bit från fabriksspecifikationen. Original eller moddat, det är såklart upp till var och en. Så länge det handlar om att förstärka karaktärsdrag är det väl okej. Eller? Så, Toyota Celica GT4 Carlos Sainz. Hur är då det här jämfört med Lancian?
Till att börja med så är det jättesnällt och det är inget motstånd i grejerna. Det är en skön växellåda, absolut. Men upplevelsen är att det är väldigt, väldigt lättkört. Det här skulle nästan lika gärna kunna vara en Toyota Corolla. I alla fall så här innan jag har skickat på ordentligt. Jag sitter bra. I just den här versionen är det läderstolar. Det kanske inte är så jätterallymässigt, men det är bra sidostöd, tycker jag. Inte lika vast som i Lancian. Den hade ju de här kanonfina Recaro-stolarna som ni såg, men jag sitter bra. Det är 208 hästkrafter i den här mot Lancians 210. Sen just det här exemplaret har ett öppet sportluftfilter och ett eftermarknadssystem. Så kanske är den förbi Lancian med några få hästkrafter, vad vet jag. Den mullrar lite mer i alla fall. Det är mer rallyfeeling rent ljudmässigt i den här kupén. Ljudet, det är faktiskt superviktigt. Det är alltid trevligt med en god sång, men det är också så att ett väl avstämt ljud hjälper dig. Sinnena skärps ytterligare, och det är inte fel. Du vill vara på alerten när det börjar gå undan. Ja, nu är det lite rallykänsla bakom ratten. Det är en sjukt fräck vy jag har framför mig med den här bullen på huven, fälllyserna och sen de här värmeevakueringsslitsarna i utkanten. Det är ju känslan av att man framför något annat än en vanlig Celica. Och det här Carlos Sainz-versionen tillverkad i 5000 exemplar. Varav just den här bilen är nummer 2388. Den är lite mjukare uppenbarligen i fjädringen än Lancian. Bättre komfort. Vad det är värt i ett rallyjärn. Och lite mera svar i någon mening. Det är lite mera på hugget. Det är skön att köra alla gånger. Just greppet, eller åtminstone känslan av grepp som man får när man rattar fyrhjulsdrivet och står på lite grann. Det är gött. Här, som jag sa i Lancian också, det känns som att man kan bete sig och att det är ganska förlåtande. Medan Lancian skickar en smula mer drivning till bakaxeln fördelas den absolut rättvist i Celica. På asfalt, med det tempo vi håller idag, noterar jag ingen skillnad i de båda bilarnas uppförande som går att relatera till just det. På gruset däremot, ja, där var det tydligare tidigare att Lancia baken skulle ut en smula. En klar fördel tycker jag, åtminstone när det handlar om att spela tuff på film med andra styrgripar. Den sekvensen var lite svettig, det ska erkännas. Båda minner om monumentala tävlingsframgångar från den där tiden som är så mysig där allt inte var riktigt lika tillrättalagt. Egentligen vill jag inte hålla på så här och dravla om att det var bättre förr. Jag är 35 år gammal och köper i och för sig då bridgeblandning på lördagarna. Hur som helst, av de här två väljer jag självklart.